Hej och välkommen till den här YouTube-kanal. Vi ska på Reggae Cup. No, yeah. Bäst du, Adam? Så nu kan jag säga klass. Rummet måste jag ligga på. Hej, Lotte. Det är ganska rummet här. Lotte. Många ljud. Oj, så många ljud. Se. Jag är färdig med mitt setup. Se på det fina här. Det är ett pokstopp, det är ett pokstopp. Rätt när jag stod i den stora skolan där. Eller där, jag vet inte allt med som har... Det är kyrka. Ja, är det? Det är kyrka. Jo. Jo, kyrka, så har vi Benny, vi har med en annan dude, jag vet inte om jag kan säga namn hans. Rotyka! Och så har vi en annan dude. Så har vi Odenskog. Så har vi Odenskog bara borta. Kurva! Så nu ska vi vlada till Pokémon. Så ja, jag snackar lite om jag ska tillbaka på skolan. Då är det dag 2. Vi ska spela kampen idag. Vi ska spela mot, är det någon som vet vem vi ska spela mot? Hanna. Jag vet inte. Ska vi spela mot Hanna? Nej. Nej. Jo, Sveio. Hanna. Når kamp for høyva. Når kamp. Jag var gällst och är med i avslutspelet. Ja! Yes! By the way, vi har buss. Hey! Det är så skill. Vi har buss. What? Let's go. Se hur det ser ut inne i bussen. What a... Och nu ska vi festa lite. Sen vi har kommit till avslutspelet. Med tap mot ett lag så hade hur många nu tror jag var eller han var drithög så nu är vi på hem. Vi kom till semifinalen. Det är väldigt flott när sola fyller plats där rätt där borta. Vet inte om du klarar sig det. Så nu ska vi bara gå hem. Så nu har slutten på den lilla vloggen. Vi kom på tredje plats i en turnering, så jag syns själv väldigt bra. Sen det var bara folk som var i högre division hos oss. Vi ligger i division 3, de andra låg i 2 och 1. Jag är väldigt stolt över det själv. Det håper jag laget med dig, så det förtjänar de. Alla har stått på, det var sykt kjekt å være på tur med alle sammen på hele laget vårt. Og den gleden så er det helt sykt, og at vi klarer å presentere så sykt mot så, så god lag. Vi slår ut Kåsen, som er et jævla bra lag. 2-0 faktisk, jeg skårte og en setter Kenneth. Han er forsvarsspiller, han tok straffe, lurte keeperen, så det var sykt kjekt. Så uansett, hvis du har lyst til å sette en video, kommenter, det er litt, ikke lenge til, men det er liksom jeg er ikke helt klar, jeg skal kjøpe en ny tastatur og ja, litt sånne ting, litt sånne basic ting, så jeg håper dere legger en like, det er litt om alle kjenner, så snakker vi med neste video. Ha det!